Jag tänkte ju så här att eftersom de inte hade avrättat mig med en gång så fanns ju möjligheten att överleva. Varpå en av hans trogna riktar en OC mot mig och avlossar. Du ska nu få följa med till helvetet på jorden. Har jag klarat det där, då finns det inte så mycket som jag inte klarar av. Det är en ganska vanlig föreställning att en veteran bara är en som tjänstgjort som militär utomlands. Men det är långt ifrån sant. Alla svenskar som gjort uppdrag i andra länder i rikets tjänst går faktiskt under epitetet veteraner. Jag skulle vilja påstå att det är just det här att inte riktigt veta hur dagen ska se ut. Att jobba med människor som vi gör, dessutom inlåsta människor, det är ett enormt ansvar. Vi har väldigt mycket att hantera och det är väldigt mycket dagliga rutiner och så. Men när man jobbar med människor, du vet aldrig om de är glada, ledsna, arga, hur de mår. Och jag skulle vilja påstå, trots att jag har jobbat så länge så lär jag mig något nytt varje dag. Jag heter Fredrik Holmgren. Jag jobbar idag som kriminalvårdsinspektör inom kriminalvården och älskar mitt jobb helt enkelt. Och kärleken till jobbet skulle ta honom ända till andra sidan jorden, men också försätta honom i en minst sagt livsfarlig situation. 2010 så fick jag en förfrågan från kriminalvården om att åka på mission till Haiti. Det här var med anledning av att det här var en stor jordbävning som hade ödelagt stora delar av Haiti. Det var över 250 000 döda, det var hundratusentals skadade och upp mot 1 miljon hemlösa faktiskt. Och FN skickade då en förfrågan till Sverige och undrade om vi skulle kunna skicka kriminalvårdare med speciella kompetenser. Jag har alltid varit lite nyfiken på att jobba med den här typen av verksamhet så att jag skickade då in en ansökan om att jag var intresserad. Och 1,5 dygn efter den förödande jordbävningen så vet ännu ingen hur omfattande förödelsen verkligen är. Fredrik kommer med och det är inte bara jordbävningen som är en stor utmaning på Haiti. Det här har jag ju förstått att det här var inte vilken mission som helst. Just för att Haiti är ett land som redan från början var fattigt, utsatt, korrumperat, väder och vind, miljön utsatt och dessutom otroligt kriminellt på den tiden. Det var mycket kidnappningar, det var mord, det var rån. Så att det var en utmaning redan från början. Och väl framme så möts de av ett fullständigt kaos. Ja, jag åkte tillsammans med 3 kollegor från kriminalvården. Det var vår första mission för oss allihopa. Och vi kliver ut, jag kommer så väl ihåg det, vi kliver ut på den här flygplatsen på Haiti. Det har varit en lång resa, vi var trötta och så kliver vi ut i det här kaoset. Det var varmt, det var över 40 grader. Utanför flygplatsen så var det hemlösa, fattiga, det var djur. Det var bilar som tutade och människor som skrek och drog i oss. Och det var ganska pressat. Det fanns ingen där som mötte upp oss utan på olika vägar så lyckades vi få tag på en transport. Och det slutade med att vi kommer då till den enda adress som vi egentligen hade i den här huvudstaden då. Det var till FNs huvudkvarter. Och då visade det sig att det hade ju rasat under den här jordbävningen och dessutom hade 96 FN-medarbetare dött i det här raset. Så att när vi kom dit så fanns det inte någon verksamhet kvar på det här stället. FN själva har ju drabbats mycket hårt av jordbävningen. Bland annat så har deras huvudkontor kollapsat och just nu så koncentrerar de därför sina insatser på att rädda och hjälpa den egna personalen till att börja med.
Till sist får Fredrik och hans kollegor tag på den ansvarige på plats. Uppgiften och uppdraget i sig visar sig vara enkelt. Du får göra precis vad du vill. Vad du än gör så kommer du göra gott. Det är kaos, det är kris, det är fruktansvärt. Och det var liksom ingången i det här. Du får åka dit, du får fria händer. Det måste bara hända någonting. Och det var där och då som jag fick höra att det här fängelset faktiskt kallades för helvetet på jorden. Det här var ett fängelse som finns på någon typ av ranking som ett av världens sämsta fängelser. Och det var där jag skulle jobba och det kom ju som en chock. Nationalfängelset mitt i huvudstaden hade till stora delar rasat på grund av skalven och tusentals fångar hade rymt. De mer moderna byggnaderna stod fortfarande upp och var fortfarande fyllda med fångar som nu hade det värre än någonsin. När jag kom dit då fanns det 1600 fångar kvar som bodde i en byggnad som var byggd för 300 personer. Fruktansvärt trångt. Det fanns knappt ståplats för de som bodde där. Vi brukar säga att det var ungefär lika stor yta som ett A4-papper. Det gjorde att det var mycket smittsamma sjukdomar. Det var tuberkulos, det var aids, det var olika typer av diarréer. Och dessutom så att svullna ben för att de inte fick någon motion och så. Dessutom saknades toaletter, så att en av de första sakerna som hände mig här på fängelset när jag kom första dagen, det var att de som satt i det här huset, de försökte slänga avföring på mig. För att när de stod inne i den här trånga massan av människor och så behövde man gå på toaletten, då gjorde man det i handen och man skickade avföringen vidare till nästa person som stod närmast och skickade vidare och vidare tills man kom till ett fönster och där slängdes det ut. Så det var också någonting som jag möttes av. Stanken, värmen på fängelset, de kastade avföring efter mig och det kommer jag ihåg, det var första dagen på jobbet liksom. Så att det var en tuff utmaning med många saker att hantera samtidigt. Personalen på plats i det här fängelset, de hade ju också utsatts. De hade ju nära och kära, deras hem kanske hade ramlat, det var många i familjen som hade dött och att de bara kom till jobbet och var där. Det var ju också något som jag var imponerad av. Att de dök upp varje morgon för att tjänstgöra i det här fängelset samtidigt som de kanske hade kaos hemma, de kanske saknade familjemedlemmar som låg under någon ruin och de hade liksom fullt upp att hitta mat eller vatten för dagen. Men de kom till jobbet och gjorde det de skulle och så bra de kunde. Och det här var också en utmaning liksom, att få dem motiverade och kunna jobba på ett bra och rättssäkert sätt med de intagna. Trots de överväldigande utmaningarna så lyckas Fredrik och hans kollegor börja få lite ordning på kaoset. Man får igång vatten- och elförsörjning, förbättrar situationen för alla i och runt fängelset och intresset för deras arbete börjar sprida sig. Många vill åka dit på studiebesök. Bland annat då så jobbar jag tillsammans med svensk polis på plats och de har besök från Sverige som kommer att hälsa på dem och de vill ju naturligtvis också få möjlighet att titta på fängelset. Så att jag och min kollega, vi ser till att ordna ett studiebesök. Normal rundvandring, vi tar oss runt, jag visar projekten, jag berättar hur det ser ut, de får se de här galet dåliga förhållanden som är för de intagna. Och vi börjar avsluta det här studiebesöket och vi börjar gå tillbaks mot huvudingången. Då hör vi en smäll. Första jag ser då ser jag hur vakterna på murarna på fängelset skjuter automateld. Först över huvudena men sen också ner mot fängelsegården. Och de ropar bara till oss och säger att det är ett upplopp, ni måste gömma er, ni måste ta skydd någonstans.
Det som har hänt är att hundratals intagna lyckats forcera en stor port och kan nu ta sig ut i fängelsets vindlande gångar och prång. Men muren runt hela själva fängelset står fortfarande upp. Nu måste de intagna ta gisslan för att kunna tvinga sig ut ur fängelset. Sen kommer en hord. Det är aggressiva, påtända, upprörda intagna. Och det är flera hundra. De bara springer över oss. Det är som att bli översköljd av en våg. Eller springa in i en betongvägg. Alltså, vi blir helt översprungna. De tar oss som gisslan, de håller oss som sköldar. Och de börjar ju misshandla oss ganska mycket. De driver runt mig med spetsade såna här armeringsjärn. Jag har fortfarande ett ärr på benet efter en machete som de träffar mig med. 6 svenskar igår eftermiddag togs som gisslan i Haitis största fängelse, nationalfängelset i huvudstaden Port-au-Prince. De 6 svenskarna, varav 3 vid FNs mission MINUSTA, 2 kollegor på rutinbesök från Rikskriminalens utlandssektion och så en svensk kriminalvårdare, hamnade alltså mitt i ett blodigt upplopp i nationalfängelset. En av svenskarna träffades. Han dras runt i fängelset. De intagna letar efter möjliga utvägar och vid en gallergrind kan allt komma att ta slut för Fredrik. De tror ju att jag kanske har nycklar till fängelse. Så att jag vet bland att vi stannar upp vid en järngrind. Och de inser ju att jag inte har några nycklar. De kommer inte ut. I det momentet där jag står upptryckt mot den här järngrinden så är det någon som hittar min mobiltelefon i benfickan. Och en mobiltelefon i det här fängelset, det är hårdvaluta. Så att han sträcker upp den här mobiltelefonen och säger jag har hittat en mobiltelefon. Det som då händer, det står en gängledare. Han säger bara att jag ska ha den där telefonen. Upphittaren säger att nej, det här är min telefon. Och då kommer jag så väl ihåg att den här gängledaren, han gör så här bara, knäpper med fingrarna. Varpå en av hans trogna klättrar upp på ryggen på en av de som står där och riktar en OC, en liten automatpistol mot mig och avlossar. Och det är eldavbrott. Så här efteråt så slår det mig liksom så nära att jag hade blivit avrättad. Jag stod en halv meter ifrån den här mannen med mobiltelefonen. Och hade han skjutit med automatvapnet och det inte hade klickat, då hade han träffat både mig och den här personen med mobiltelefonen. Fredrik fortsätts fösas runt och hamnar till slut med sina kollegor igen och de poliser som fått ett väldigt våldsamt studiebesök. De samlas ihop på den stora gården där entréporten in till fängelset finns. Då öppnas den här liten dörr som öppnas. Och det kommer in 3 personer från haitiska insatsstyrkorna. De har varsitt automatvapen och de skjuter sig in i fängelset. Jag kommer så väl ihåg, det var en som gick rakt fram, en gick till höger och en gick till vänster. Och så hade de verkanseld in mot fängelset. Vi hade slängt oss ner i en grushög och låg och tog betäckning bara. Och då får jag ögonkontakt med den här killen som går i mitten. Och han bara så här, nickar så här, run, run. Och jag ropar till mina kollegor, vi måste ut, run, vi springer, spring. Djupt nedsjunkna springer vi ut under skottlossningen som är på den här gården. Och kommer fram till dörren utan att det är någon som lyckas få tag på. Så att vi kommer samtliga ut ur fängelset. Tyvärr så var det 2 av mina kollegor som också blev träffade. Senare har det visat att de har ju hagel i kroppen. De har träffats under den här rusningen ut ur fängelset.
Där och då så för mig är det viktigt att se till att de som är på studiebesök mår bra. Så att jag ser till att de får komma in i ett fordon som är bepansrat. Jag tar mig ut i den här kåkstaden och hittar lite vatten åt dem så att de kan få sitta ner och ta det lite lugnt. De är fria. De har överlevt. Men då händer det som för en annan ter sig helt otänkbart. Vi går in och kväser det upplopp som är kvar. Vi släpar döda, vi släcker bränder, vi ser till att hålla förhör. Vi ser till att vi återtar kontrollen. Och det här gör vi då under flera timmar. Det som också fick oss faktiskt att gå in och tillbaka i fängelset, vi var väldigt oroliga för att man skulle ha repressalier för de intagna. Det fanns en historia bakom där tidigare upplopp hade kvästs och sen hade man gått in och avrättat intagna i sina rum som en hämnd, om man säger så. Och det här ville vi absolut inte vara med om och det var den största anledningen varför vi gick tillbaka. Vi ville se till att mänskliga rättigheter följdes, att man hanterade situationen på ett bra sätt. Och efter 3-4 timmar så var allting under kontroll. Och jag har en sån här minnesbild just av det här. Det var när jag gick tillbaks in på en av de här avdelningarna där de stod tätt in i de här rummen. Och så plötsligt så hör jag långt inifrån det här hur någon spelar från min mobiltelefon. De spelar min musik. Och det är naturligtvis bara ett statement, visa att de är i kontroll. De vill håna mig för att min telefon finns där inne. Någonstans i min kropp säger jag måste gå in och hämta min telefon. Tack och lov så var det folk som hindrade mig för att jag hade liksom adrenalinpåslag, jag var säkert i chock. Det var varmt, det var jobbigt och jag hade rätt ont i min kropp. Så det var nog tur att jag inte gick tillbaks och hämtade den här telefonen. Efter det här så fick vi lämna fängelset. De här svenska poliserna, de hade ju fått åka hem. De hade åkt via sjukhus och fått lite läkarundersökning. Och vi träffades på kvällen och hade någon typ av debriefing. Där vi fick prata ut om vad som hade hänt och ja, vi drack nog en hel del alkohol också. För att, det behövdes, skulle jag säga. Fredrik blir kvar på Haiti och får börja om med allt arbete. Allt det de har byggt upp förstördes i upploppet och han avslutar missionen som planerat. Ja, när jag kommer hem så får jag senare då kriminalvårdens guldmedalj för särskilda insatser i samband med den här incidenten då. Och framförallt då för det jag gör när jag går tillbaks i fängelset och ser till att inga ytterligare människoliv spills. Och motiveringen är väl att jag troligtvis var med och rädda många människoliv med anledning av att jag vänder tillbaks in. Och den här guldmedaljen är särskild. Den har bara delats ut 3 gånger tror jag i kriminalvården så att det känns oerhört stolt över den, måste jag säga.